Ja, hej och välkomna till Kriganoben, vidare öde och äventyr i Hearthstone. Dags att ta oss en titt på lite nya kort här, eller nya och nya. Vi ska titta lite närmare på prästen den här gången och alla dess 25 kort. Så ja, jag ska bara dubbelchecka här att det verkar flyta på bra här. Ja. Kriganobens lilla guide. Alla rättigheter ägs av Blizzard Entertainment. Som ni känner till. Och ja, vi börjar med att bläddra igenom de 25 korterna. Jag går lite närmare in på dem alldeles strax. Ni kan pausa om ni känner så att ni känner att ni vill ha lite närmare titt här redan på en gång på allihopa. Men jag ska gå alldeles strax lite närmare in på alla 25. Så där, då har vi sett alla 25, så då ska vi ta och kliva över på alla minions för prästen. Prästens alla minion. Färgen på prästkorten är, som ni ser, någon slags vitgrå variant. Och prästen har 7 stycken minions med lite olika effekter. Och vi tar oss en titt på Northshire Cleric först och främst. Den är 1-3 för en mana. Med den fina effekten, whenever a minion is healed, draw a card. När helst en minion blir helad, dra ett kort. Ja, det är ju en fin effekt. Och Northshire Cleric betyder väl typ Northshire helare eller något sånt där. Ja, helare. Ja, jag ska väl låta vara lite osagt. Jag tar inte översättningen 100% noggrant där, men det är något sånt där. Ja. Minion nummer 2. En lightwell, en ljusbrunn för 0-0-5 för 2 mana som har effekten at the start of your turn restore 3 health to a damaged friendly character. Vid starten på din runda återställ 3 stycken hälsa till en skadad vänlig en karaktär. Så det gäller även spelaren alltså. 3 stycken, ja, det är ganska helt okej. Ett rare kort. Går att använda till både lite av varje här. Det går ju enkelt att göra till en 5-5 till exempel. Med några andra. Prästespel som jag inte har namnet på rakt upp och ner i huvudet. Men vi går vidare till minion nummer 3. En Auchinai Soul Priest. En 3-5 för 4 mana. Auchinai är, ja, det är någon grupp i en Outland tror jag. En själspräst. Som har effekten. Your cards and powers that restore health now deal damage instead. Dina kort och krafter som återställer hälsa gör nu istället skada. Det är helt okej. Okay. Jag har använt senast idag just det där kortet. Med att pricka små gubbar med helningskraften istället så skadar man istället. Det är ganska effektivt. Nackdelen med det där kortet är att med Holy Nova som ger 2 skada över bordet även ger 2 skada till dina egna gubbar och dig som karaktär. Det är väl den enda nackdelen med det där kortet som jag känner sådär rakt upp och ner. Så Holy Nova tillsammans med det där, det är väl inte värsta bästa kombinationen kanske, men fungerar i alla fall i den matchen i alla fall som jag tänker på i bakhuvudet. Ja, en Lightspawn, 0-5 igen, för 4 mana den här dock, den här gången. Lightspawn, ljusets barn eller något sånt. This minions attack is always equal to its health. Så egentligen är det en 5-5 istället för en 0-5. Blir en skadad, så vi säger att den tar 3 skada, så blir den 2-2. Får en plus 2 hälsa, så blir den en 7-7 och så vidare. Ja, Epic. Kabal Shadow Priest. En 4-5 för 6 mana. Kabal misstänker jag är ett gäng i World of Warcraft. Så att då översätter man inte det utan det är skuggpräst. Kabals skuggpräst. Med effekten Battlecry, stridsrop. Take control of an enemy minion that has 2 or less attack. På svenska stridsropet. Ta kontroll över en fiende minion som har 2 eller mindre attack. Kan vara elegant att sno till exempel en lightwell med eller en sånt. Ja.
Titta vidare på den näst sista minion för präst. En Temple Enforcer. En 6-6 för 6 mana. En Temple Väktare eller något sånt. Ja, Templets Bevarare. Någonstans kan man också kanske typ översätta det. Ja, inte helt 100%. Battlecry i alla fall. Effekten på kortet är i alla fall stridsropet. Give a friendly minion plus 3 health. Ge en vänlig minion plus 3 i hälsa. Okej. Och så den sista pressminion är Prophet Wellen. En 7-7 för 7 mana. Profeten Wellen. Som har effekten double the damage and healing of your spells and hero powers. Så dubbla skadan och helningen av dina spells. Och dina hjältekrafter. Så det kan ju vara väldigt trevligt. Kan ju vara trevligt. Dubbla skada och helingskraften av dina spells. Och hero ability. Det var prästens minions det. En Northshire cleric som har helning på minions. Restore 3 health. Jag byter ut helningen till skada istället. Dubbla minionens attack. Ta kontroll över en liten minion. Ge vänlig minion 3 hälsa. Och fördubbla din skada och helning. Ja, det är fina minions där. Det är fina minions. Ja. Spells. Det är bara spells kvar på präster. De har ingenting annat än bara rena spells. Så ja, det är en hel höger. En hel drös. Med 7 minions. Det borde vara 18 stycken. 18 stycken spells då för prästerskapet. Circle of Healing. Helningens cirkel. För 0 mana. Restore 4 health to all minions. Restaurera 4. Återställ 4 hälsa till alla minions. Ganska snyggt gjort faktiskt. Circle of Healing var det. Silence. Silence är minion för 0 mana. Och det behövs inte typ översätta så mycket mer än tystnad. Tysta. Tysta en minion för 0 mana. Holy Smite. En mana. Det är heligt. Helig träff eller något sånt. Blir väl dålig översättning. Deal 2 damage. Ge 2 skada. För en Holy Smite. Inner Fire. Också det en mana. Den inre elden. Change a minions attack to be equal to its health. Ändra en minions attack till att vara samma som dess hälsa. Går ju definitivt att göra 14-14 och 26-26 och mer. Så att nej. Det går ju att kombinera med, helt klart. Mind Vision för en mana. Put a copy of a random card in your opponent's hand into your hand. Tankevision, det vill säga sätt en kopia av slumpmässigt kort i din opponents hand i din hand, till din hand. Ja, Power World Shield. Kraftordsköld för en mana. Give a minion plus 2 health. Give a minion plus 2. Ge en minion 2 hälsa. Draw a card, dra ett kort. Så ge en minion 2 hälsa och dra ett kort. Ja. Power Word Shield. Divine Spirit för 2 mana. Den gudomliga anden. Double a minions health. Dubbla en minions hälsa. Divine Spirit. Den gudomliga anden. Okej. Mind Blast för 2 mana. Deal 5 damage to the enemy hero. Kraftblixt. Dela ut 5 skada till fiende hjälten. Skuggord Pain. Shadow Word Pain. Skuggord Smärta. 2 mana. Destroy a minion with 3 or less attack. Förstör en minion med 3 eller mindre attack. Shadow Word Pain. Okej. Shadow Word Death däremot, den kostar 3 mana. Och destroy a minion with an attack of 5 or more. Skuggord Död förstör en minion med attack 5 eller mer. Det vill säga att det är en liten lucka där på 4.
där fyra attack lämnas öppen. Man kan liksom inte komma åt det med skuggorden. Och därför ska man alltid ha åtanke när man spelar mot en präst. Gör det svårt! Försök hålla dina minions på fyra så får han det svårare att träffa dem. Har jag vunnit ett antal matcher på mot präster att man kommer inte åt gubbarna som är fyra. Och är de inte fyra från början, försök göra dem till fyra på något sätt. Så blir det genast mycket krångligare för en präst att komma åt dig med dina minions. Jaha, de sista åtta korten på prästen är följande. Åtta då. Shadow form, skuggform för tre mana. Your hero power becomes deal 2 damage. Din hjältekraft blir dela 2 skada istället. Skuggform. If already in shadow form, make it 3 damage. Om du redan är i skuggform, se till att då blir det 3 skada istället du kan göra. Thought steal för präst. För 3 mana, tankestöld. Copy 2 cards from your opponent's deck and put them into your hand. Tankestöld som jag sa. Kopiera 2 kort från din motståndares lek och sätt dem i din hand. Mycket effektivt. Du får dra 2 kort. Du får liksom 2 kort på bekostnad av 3 mana. Det är helt okej. Helt okej på 3 mana och 1 kort för att få 2 kort. Ja. Mass Dispel för 4 mana. Silence all enemy minions. Draw a card. Mass tystnad eller någonting man ska säga. Silence, tysta alla fiende minions. Dra ett kort, säger kortet. Mind games, tankelekar. Eller tanke, hjärnlekar någonstans. Sinneslekar. För 4 mana. Put a copy of a random minion from your opponent's deck into the battlefield. Sätt en kopia av en slumpmässig minion från din motståndares lek ut på slagfältet. Det är ju fint då. Visserligen är det slumpmässig minion, men det går helt okej, man får säga. Den där fungerar bra. Jag tror det blir en 1-1 om man inte har några minions kvar. Så att, har han inga minions kvar så blir det i alla fall en 1-1 i alla fall här för mig. Ja! Shadow Madness, 4 mana. Skugggalenskap. Gain control of an enemy minion with 3 or less until end of turn. Ta kontroll över en fiende minion med 3 eller mindre i attack till slutet på rundan. Ja, helt okej kort. Helt okej kort. Jag har den klassiska Holy Novan, den heliga Nova-blixten. Enkelt förklarat. 5 mana kostar den. Deal 2 damage to all enemies. Restore 2 health to all friendly minions. Dela ut 2 skada till alla fiender. Återställ 2 hälsa till alla vänliga karaktärer. Mycket trevlig. Lite spell damage och lite plus plus på den där så. Riktigt trevligt. Vi går in på de 2 sista korterna och det första kortet är en Holy Fire, den heliga elden för 6 mana. Deal 5 damage, restore 5 health to your hero. Dela ut 5 skada och återställ 5 hälsa till din hjälte för 6 mana. Och så var det mindkontrollen. Sinneskontroll för 10 mana. Take control of an enemy minion. Ta kontroll över en fiende minion. Helt klart man ser i alla prästlekar, tror jag nästan. Nästan till alla prästlekar och så vidare, om de inte vill få bort motståndaren tidigt. Ja, det var det. Vi kan bli... Ja, då tackar jag för att ni tittar, så hoppas att vi syns snart igen. Och ja, har det gått så länge. Tack för att ni tittar på Kriganobens vidare öden och äventyr i Hearthstone.